vi ska verkligen springa genom hela turneringen. För att ta oss vidare från gruppen så kommer det krävas en galen stämning på läktaren. Åttondelen, den glider vi bara igenom. I kvarten får vi nog England. Vi kommer vara underdogs och jaga väldigt mycket boll. Sen får vi nog Uruguay. En mardrömsmatch. Vi får passa oss för han med tänderna. Sen är finalen. Slutminuterna. Frispark. Ett avgörande läge. Sen är det guld.